Korsning och välkommen till en ny GeoGuessr-video på min kanal där vi denna vecka gör kartan svenska brott, tragedier och katastrofer. Vi tar och kör igång. Då ska vi se var vi är någonstans. Grejen är med den här kartan är att det har hänt något hemskt på den här platsen. Då Löttsjövägen 1193, här har skett ett mord eller någonting annat hemskt som har hänt. Den har blivit skjuten, ja, det blir man ju oftast när det är mord. Det kan ju vara knivar också. Kulturama, vänta, vi har en skylt. Ja, den försvann där. Det var inte så bra, men vi får gå ner på stan och se om vi kan hitta var vi är någonstans och pinpoint. Vi är Blästerkungen och vi har 073, ja det är bara mobilnummer. Det hjälper oss inte någonting. Här gick vi förbi någonting och stod det fönsterputs? Nej. Vad står det? Förvaltaren. Sundbyberg. Vi är ju i Stockholm. Sundbyberg. Vi är i Sumpan som det kallas om man är stockholmare. Det kanske inte ni ute i landet vet. Men det är Sumpan här. Så vi är i Sumpan. Då ska vi se. Där har vi Sumpan. Vi var på Löttsjövägen. Då ska vi se. Vi är på Hallonbacken. Eller vad står det? Det var inte... Vi är vid Löttsjövägen. Vi är tunnelbana. Men det här är ju jättebra. Vi kan hitta exakt var vi är just nu. Vi ska se på tunnelbana i Sumpan. Där har vi spår i alla fall. Sundbybergs torg, det måste vara här någonstans. Esplanad, Sturegatan. Vad står det? Hallonbergs. Var kan Hallonbergsplan ligga någonstans? Vi får se helt enkelt vad det ligger. Vi har ju torget där. Här är Sundbybergs T-bana. Där har vi den. Och det här är Löttsjövägens uppgång. Vi kan ligga åt sidan. Där har inte jag kollat. Där är Ekensbergsgatan. Vegagata. Fredhällsgatan. Är det på andra sidan där? Nej, vi får ta... Vi är i alla fall i Sumpan. Det är vi. Där hade vi kyrka, va? Eller hur? Visst hade vi det? Jag tror det var en kyrka. Där faktiskt. Och så där reserverar jag för förvaltares bilar. Där har vi Syriska ortodoxa kyrkan. Vi går ner här. Det här kan ju vara Centrumgata i Sumpan. Det hjälper oss. Det som får oss över kanten och gissar. Det här kommer nog inte bli någon rekord i tid, känner jag. Men tiden har redan gått. Umami Park. Eller vad? Umami? Nej, vi går häråt. Vi måste fortfarande hitta var vi är någonstans. Jag får ont i nacken av detta. Bostadsrätt Kompassen. Vad står det där? Det står ingenting där, men vi har en väg i alla fall. Det var ju trevligt. Rissneleden. Var har vi Rissneleden på den här kartan då? Kan vi hitta Rissneleden? Där har vi Näckjosens tunnelbana. Där har vi Råsunda och där har vi Sundbyberg. Rissne... Eller vi är kanske inte i Sundbyberg. Vi går ut här och kollar på den här vägen. Det kan ju vara så, allting sitter ihop i Stockholm och där sker ju skjutningar och sprängningar överallt. Så det kan inte ta på att det hänt något hemskt här. Här har vi en skylt i alla fall. Det här är ju större, det är genomfartsled. Hallonbergen. Ja, vi var i Hallonbergen så då var vi inte där. Vi var i Rissnevägen hade vi. Då ska vi se. Där har vi Rissnevägen, Ursäktvägen, Hallonbergen. Då ska vi se. Där. Ildesbutik, där hade vi Rissneleden. Där hade vi Rissneleden. Hallonbergen C. Vad hade vi där? Rackethall, basketplan. Ja, där har vi ju skylt. Här har vi ju en liten skylt. Vad kan det stå på den? Vad kan det stå på denna lilla skylt? Jag ser på det. Det står Ursvik. Och där hade vi Rissneleden och vi hade Ursvik här någonstans. Där har vi Ursviksleden. Där, Hallonbergen. Man måste kolla. Det var Sundbybergs kommun. Det var det definitivt. Där har vi OKQ8. Det är perfekt. Här har vi Rissneleden. Där har Umami Park som vi gick förbi. Då ska vi se. Då vet vi var vi är någonstans. Vi sätter en liten checkpoint där. Jag kan ju trycka Löttsjövägen 1193. Löttsjövägen 1193. 1193. Då ska vi se. Hallonbergen.
Götsjövägen 1193. Varför känns det som att det ska ner här någonstans? Där var det ju moské. Ställa Nova. Och vi där Rissneleden och går däråt. Vi har Hallonberg, där har vi Hallonbergsplan. Vänta, här har vi Lötsjövägen. Här har vi Lötsjövägen. Då ska vi ha... Vi är vid Kulturama. Lötsjövägen. Vi är utanför där. Kulturama. Där är vi. Var ett hotell. Där. Men det ligger på andra sidan. Där borta. Okej, då ligger det ett hotell där. Vi ska inte sätta in oss på det. Då har vi Kalinka, ryska delikatesser. Där har vi den. Då ska vi se. Vi får gå in där. Vi har Kulturama. Var har vi den vägen in då? Det ska vara som en sväng in till Kulturama. Uppboke. Koreanska. Vänta, vi var ju längst in. Vänta, det här är inte längst in. Det här är Lötsjövägen 1193. Det kan vi inte se på husen. 1193. Här har vi 1193. Frågan är om vi är här då. Om vi är där. För vägen går, den vägen går upp. Den går faktiskt inte ner där. Det gör det faktiskt inte. Men då är vi ju här. Vi är ju här. Gångväg. Japp. Vi gissar. Här är vi definitivt. Japp, 3 meter. 5000 poäng. Perfekt. En bra start. Vad händer här då? Vittnesmorden i Hallonbergen. Den 7 mars 2017 går 4 män till angrepp mot en kvinna och hennes man i Hallonbergen och mördar båda två. Anledningen var att mannen var vittne till en tidigare dödsskjutning i garaget på Lötsjövägen. Alla 4 får långa fängelsestraff. Ja, det var bra det. Vi tummar upp på det, för det är bra att man får straff för att man skjuter folk. Man ska inte gå runt och skjuta folk eller slå folk. Eller skada någon annan människa på något sätt. Spelar man tv-spel, ja då är det en annan sak. Ja, men i runda 2, vi är... Trafikskolan, eller vad stod det? Jag vill se. Vi ska kolla på den där skylten. Vi har bostadsrätt i Tullen, Landsvägsgatan 21. Och vi har ju en bil här. Vad har vi? Vi gör AC-el. Vi gör det lysande. Ja, det vet jag inte, tycker jag. Det var lite skuggigt där, tycker jag. Vi ska se vad står. Vi kunde se vägen där. Kulturskola igen. Tullskolan. Men vad är det för landskap? Karlskrona stadstrafik. Då är vi i Blekinge, för Karlskrona ligger i Blekinge. Så mycket har jag lärt mig av att spela GeoGuessr. Eller jag visste redan innan, ska vi se. Då har vi Karlskrona Tullskolan. Då hette det här, vad hette det? Landsvägsgatan 21. Det är ju frågan då, var är vi? Där har vi Willys. Kan vi pinpointa Willys? Hur många Willys kan det finnas? Hur många väg... Vänta, här har vi ju. Vi går tillbaka där. Kan vi se, hallå? Jag vill se vad det står på den skylten där. Det är väldigt mycket klickande i detta spel. Longo? Har vi Longo? Där har vi Saltö. Det känns som att Gulbärne, Mariedal, Agerum, Lösen, Råbacken. Det känns som att Longo skulle ligga här. Det är Trosse Björkhoff, fast ute på öar där. Men vi har, vänta, vi har Lång badplats. Longo badplats. Där! Longo, nu hittar vi. Vi hittar. Nu är vi på G. Karlskrona har ju mycket öar och en flottbas tror jag de fortfarande de har. Då är vi här. Vad heter denna väg? Gullgatan såklart heter. Det är den gatan vi är på. Ska vi se Långsjövägen, Gullgatan, Tullgatan. Här har vi Longo. Här har vi Tullgatan. Vi kanske inte riktigt är ute på Longo. Nej, det är det inte. Skylten är där. Tullgatan går ju här. Och där har vi Willys. Perfekt. Vi kör en liten sån och så går vi dit. Och vi var därifrån. Och så är det Tullen, Landsvägsgatan 21. Har vi Landsvägsgatan? Det har vi där. Då ska vi se Landsvägsgatan 21. Det borde vara här. Karlskrona stätt och flyg. Nej. Vänta, vi hade... Nu vart det snurrigt här. Då ska vi måste ta det. Tullskolan.
Här har vi tullskolan. Tullskolans förskola. Är det den de menar? För det kan inte vara tullskolan åt andra håll. Nej, det kan det inte. Alltså vi måste ju vara här någonstans. Vi har grönområde så det... vänta, är det här tullparken? Är det här tullparken? Då ligger ju den på den sidan i så fall. Där har vi 20. Där har vi 20. Där är 14. Där har vi 12. 20C, 21. 20 har vi där. Där har vi 22. Var har vi snälla? Kan vi få in en bra gissning här nu? Jag skulle bli så glad. Vi har 22. Vi har Östra Kvarngatan. Men är det här Landsjö? Vi går ner här och tittar för jag vill bara se, är detta den vägen? Är på eller är vi på en annan väg? Det är lätt att snöa in sig. Där är Polhemsgatan. Där är Polhemsgatan. Har vi en Polaregatan här? Jo, vi har Polhemsgatan där. Vi är här nu. Vi är här nu. Vi är här nu. Vi är i kurvan. Vi har busshållplats där. Det känns som att vi är åt andra hållet. Men om vi tittar däråt, då tittar vi norrut. Om vi tittar mot Willys, då tittar vi söderut. Ja, då är vi ju här. Då är vi ju här. Där är huset i backen. Ja, men det är ju det här långa huset. Det är ju det. Ja, jag är osäker ibland. Så är det. Och vi hade... På den sidan hade vi det där. En busshållplats där. Vi har en busshållplats där. Det går inte riktigt ihop där. Men jag tror vi är där. Jag gissar. Ja, 5000 meter, 4 meter. Varför ska jag tveka på min kunskap? Min fantastiska kunskap. Men vad har hänt för hemskt här på denna plats då? Styckmordet i Karlstad. Den 26 juli 2020 mördas 57-åriga Mikael Pettersson i sin lägenhet av sin son Anatoly, 22, och hans pojkvän Leonard, 23. Kroppen styckas och grävs ner på en skärgårdsö utanför Karlskrona. Och båda männen döms till livstidsfängelse. Det var det där mordet. Jag kände till det. Det var mycket på nyheterna då. Men att det var 5 år sedan redan, det hade jag faktiskt ingen aning om. Vi kör vidare på omgång nummer 3. Och nu vet jag exakt var vi är. För vi är på Gröna Lund. Vi är på Gröna Lund. Har det skett något hemskt på Gröna Lund? Ja. Nu försade jag mig själv. Jag tror jag vet vad det är här. För ni ser, här är den klassiska berg- och dalbanan. Eller den som har funnits jättemånga år. Så det är väl den olyckan det handlar om. Och det ligger ju här. Här har vi den. Då ska vi se, flygande mattan, tester, katapulten, kättingflygan, Ikaros. Det var ju här. Men den är borttagen nu tror jag. Men vi är inte där. Var är vi någonstans? Är vi vid kärlekstunneln? Vi får flytta oss lite för att kunna hitta pinpointen. Vi är vid Eclipse. Vi var vid Eclipse. Vi var utanför Eclipse. Vi är vid entrén till Eclipse. Eclipse, jag såg ju det. Nu är ju frågan på vilken sida av den här var vi. Där har vi stora scenen ner där. Vi tittar däråt. Det är öst. Den stora scenen. Ja, det är nog där. Vi har Eclipse där. Vi har glassfabriken. Vad har vi där? Där har vi lustiga huset. Kryddhyllan där uppe i Japp. Vilda musen. Vi har fritt fall precis framför där. Vi står där, vi kan gå runt där bakom. På Eclipse under. Men då står vi ju här. Står vi ju här gör vi ju. Vi står ju vid sidan. Eller? Vad har vi där? Vi går hit och kollar. Det här är inte Eclipse, det är Popcorn. Där har vi den gatan. Där har vi den. Vi har Sushi Core. Sushi Donalds. Vi går hit och kollar. Och här har vi har ju Blå Tåget där. Vi har ju Blå Tåget. Vi har den kända Blå Tåget. Det ska ju vara här. Blå Tåget. Var tog du vägen? Där har vi musen, Ikaros, katapulten. Där är Blå Tåget. Men då är vi ju... Om vi går där emellan. Och så gick vi där, va? Nej, vi gick häråt. Mellan så långt. Gjorde vi. Så kommer vi ut. Kommer vi ut där.
Den platsen där. Och vi hade Eclipse där, vi hade den där och så gick vi ut däråt. Då kommer vi ju till... Då kommer vi hit ut, ja, precis. Det där är en ny grej. Det var länge sedan jag var... Där har vi har ju scenen där. Vi har ju stora scenen där. Vi har ju det. Vi borde vara där. Vi borde vara där. Visa där. Yes! 5000 poäng, 16 meter. Vi var på den sidan. För vi stod så där mot stora scenen där. Lite missvisande tycker jag, men i alla fall 5000 poäng. Vi håller oss. Jetline-olyckan, precis vad den jag trodde. Jetline-olyckan den 25 juni 2023 får ett tåg på berg- och dalbanan Jetline på Gröna Lund ur. Flera passagerare kastas till marken och en omkommer. Jag känner till den där den olyckan. Det var hemskt. Jag åker själv inte berg- och dalbanan. Jag åkte en gång. Jag åkte Jetline, det har jag gjort. Det var typ 30 år sedan jag åkte Jetline. Mina kompisar ville att jag skulle åka den. Då åkte jag faktiskt den, men aldrig igen. Jag har inte åkt berg- och dalbana innan dess. Jag har inte åkt berg- och dalbana efter det heller. Jag tänker inte göra det heller. Nu är vi i Stockholm igen, är vi. Vi är på Drottninggatan, är vi. Enkelt. Och då vet jag tror jag också vad det är. Det handlar om Det handlar om den här vansinnesföraren på Drottninggatan med lastbilen var det väl. Han körde rakt ner på gågatan. Här har vi riksdagshuset. Här är gågatan. Här är Drottninggatan. Då är frågan, vi är utanför H&M. Jag tror att vi är längre upp, va? Vi är vid Hötorgspassagen. Den här går ända hit upp. Gör den. Här har vi Sergels torg. Nej, här har vi Drottninggatan. Jag bara går in på, va? Almtorgsgatan. Nej, här är Drottninggatan och vi har Hötorgs... vi har ju Hötorget. Ska vi se, där är Hötorgspassagen. Det är Sara. Så här någonstans, där är Hötorgspassagen. Vi är precis där. Vi är precis där. Det kan vara att det var... Nej, det här är sprängningen, va? För det var ju en sprängning på Drottninggatan också. Och om jag kommer ihåg rätt, någon av dem är det. Vi är precis nere, vi tittar norrut där. Vi tittar norrut där på Hötorgspassagen, då är vi till här. Då är vi där. Har vi ett Clas Ohlson här också? Det har vi inte, men det kan ha ändrats. Det kan ha ändrats. Det här är Drottninggatan. Ja, det är inte Slöjgatan, för vi är här. Vi gissar. 13 meter, 5000 poäng. Perfekt. Det går som en dans, som på räls det hette. Och ja, det var terrordådet. Terrordådet på Drottninggatan. Den 7 april 2017 kör en 39-årig man på flera personer på gågatan Drottninggatan med en stulen lastbil. 5 personer omkommer och flera skadas. Och det var 2017. Det känns att det inte var så länge sedan. Japp, då vi fortsätter sista omgången. Vi har brandredskap i Piteå. Vi är i Piteå. I Piteå. Här har vi Piteå. Är det så att jag kan lite ändå? Vi är på en gata i Piteå. Jag tror det i alla fall. Det står brandredskap i Piteå. Vi är på Pittholms... förlåt. Det är ett allvarligt ämne här. Pitholms, men det står faktiskt Pitholmsgatan. Det gör det faktiskt. Järnvägsgatan. Pitholmsgatan och Järnvägsgatan. Där har vi Pitholm. Så det måste ju vara här någonstans. Pitholmsvägen. Där har vi Lillåker. Norra Pitholmsvägen. Ja, men det här var ju Pitholmsgatan. Kan man blanda ihop det? Där har vi Norra Pitholmsvägen. Nötängen, Ringjuslingan. Ska vi se det. Det känns som att det här ska vara ut lite här. Vi hade ju Järnvägsgatan då. Det där är Norra Pitholmsgatan. Finns det en Pitholmsgata här? Det kan det faktiskt göra, för där har vi Pitholms folkhögskola. Där har vi Markusgatan. Vi är bredvid järnväg är vi. Ja, men då är vi ju någonstans här. Här har vi Järnvägsgatan. Den går ner upp där. Detta är ju Pitholmsgatan som går ner så då. Då måste vi ju se. Vi har stopp. Vi har Piteå däråt.
Vi har Pitersund där. Då är vi vid den här vägen. Har vi en golfbana här? Nej, vi har ingen golfbana här, så då är vi inte vid den. Järnvägsgatan. Järnvägsgatan gick ju... Vi måste vara vid en annan övergång. Här är vi. Södra Piteholmsvägen. Här är vi. Här Munksund, Simhall, Hawaii. Här går den vägen ner, det stämmer. Vi är där nu. Vi har Piteholmsgatan där. Vi har ingenting där, nej det har vi inte. Vi vet vad vi är. Vi går tillbaka. Vi var ju nästan där. Vi är alltså in Södra Piteholmsgatan eller Järnvägsgatan, eller vad var det? Kommer ni ihåg? Minnet är som en guldfisk. Järnvägsgatan in där. Om vi tittar däråt, så tittar vi åt norr på Järnvägsgatan. Nu vart det ju snurrigt här. Där vi ser Södra Piteholmsvägen. Där. Det är inte alls snurrigt, det är jag som tittar. Kan ta och flytta oss. Jag vet exakt. Där har vi den. Bing, bing, bing. Vi tittar norrut däråt. Och vi tittar norrut däråt. Alltså där är den. Tvåan, det måste ju vara den byggnaden. Det kan inte vara åt andra hållet, för det är ju söderut. Då blir det ju på andra sidan. Och den är Kurirvägen. Vi har en väg in där. Ska vi stå här i så fall? Ska vi göra, för vi har ju där. Eller där till och med. Där tror jag vi är. Eller? Vi har hus, vi har en liten lekstuga. Vi står vid den lilla lekstugan. Precis där. Ja, vi är där. Ja, 5000 meter. 4 meter till godo. Vi är på G. Och då har hänt här då. Thomas Quick. Under 90-talet erkände och dömdes Thomas Quick för stort antal mord. Senare visade det sig att hans erkännanden var falska och han friades. Ett av det tidigaste han dömdes för var Charles Selmanowitz, och senast såg vi den gamla brandstationen i Munkesund 1976. Han hittades död 1993. Vi fick 25 000, det fick vi såklart. Så glöm inte att tumma upp den här videon samt dela och prenumerera